Redan 1912 hade Gustav Lundgrens fiskeredskapsfabrik en spinnare i deras katalog. Den kanske inte såg ut som de spinnarna som vi är vana vid att se idag. Den hade liksom som en propeller fram. 2 stycken propellerblad kan man väl säga, fullt av 3 stycken trekrokar. Det var väl egentligen den första delen av spinnare. André Monat uppfann den första spinnan för Mepps 1938. Det var nog den typen av spinnare som vi känner till idag, med en sked som snurrar. 1967 släppte Abu spinnaren Droppen. Den kom då i 4 olika vikter. Och det är väl den som jag förknippar när någon pratar om spinnare, så är det väl just Abus Droppen. För det var den jag hade när jag var lite fiskade med. Så jag har med mig idag Droppen, jag har med mig Mepps och jag har med mig Myran. Som jag skulle tro kom på 80-talet. Det var då jag blev bekant med den. Jag tror det var 80-talet. Jag är inte säker, men den fick hänga med idag i alla fall. Så jag har 3 stycken spinnare, ska prova. Med den utrustningen jag har. Jag ska gå igenom den när jag kommer i vattnet här. Det är en liten lokal sjö där jag bor. Inte speciellt mycket fisk. Eller alltså det är inget superfiskeställe sådär, men det finns lite abborre, lite gädda och sånt där. Och lite annan vitfisk. Men vi ska försöka få lite abborre idag, tror jag. Okej, då ska vi se. Då är vi på väg här. Så vad jag kör idag, det är ett litet ultralätt. Det är ganska lätta grejer i alla fall. Det är ett spö. Vet jag inte ens vad det är för något. Vad är detta? Abu. Ett Abu-spö som är upp till 10 gram. Ett Abu-spö som är upp till 10 gram. Det är inte några nya grejer direkt. Spöt. Men jag gillar det här spöt. En liten rulle. Diva-rulle. Vad är det för klass på den då? En 2000. Och kör med en 0,10. Fläta lina, väldigt tunn. Sen har vi det här då. Som är viktigt när man fiskar med spinnare. Det är att man har lekar som är bra. Det är egentligen därför inte jag fiskar med spinnare så mycket. För jag gillar inte när linan tvinnar sig. Så jag har en liten här nere. Och sen har jag faktiskt en dubbel här uppe. En dubbellek här uppe. En liten 0,35 lina emellan här faktiskt. Bara för ifall jag skulle få en gädda. Jag vet inte om det hjälper, men jag säkrar upp lite i alla fall. Så jag ska börja med en liten silverdroppe. Det är väl det som jag hade när jag var yngre. Så det här ska bli riktigt roligt faktiskt. Hoppas jag kan få en abborre nu. Någonting i alla fall. Det låter riktigt trevligt faktiskt. Jag kör med årare idag också, för det börjar blåsa upp. Det hörs säkert i ljudet. Det är väldigt lite spö detta. Ja, fina. Så ska se om vi behöver paddla med åren eller om man klarar mig med simfötterna. Nej, jag får åren. Driver ju som en. Det finns inga riktiga ställen att stå här på vid denna sjön. Så det är därför jag måste pumpa upp flytringen varje gång jag ska hit. Det är både... Fan, hamnar den lådan. Lite frustrerande också samtidigt.
Inte bara åka ner till sjön, utan det ska monteras upp hela det här kittet. Men kul! Kul att testa lite spinnfiske igen. Som sagt, det är liksom inte supergott om fisken här i sjön, så att jag vet att det kan vara bättre längre bort i sjön, men fasen, det är en bra bit att paddla dit. Jävlar, var det högt då? Var det högt då? Jag hade fastnat för i så fall. Jag har inte det på en träkrok. Här har vi något på. Det är en liten nabbare. Åh jädrar. Åh jädrar. Lövsjöstorlek. Men nu har vi i alla fall hittat abborre. Dra åt skogen var den satt. Så, en liten. Oj. Men då har vi hittat dem i alla fall. Vi vill se om vi kan få någon som är... De får nog paddla lite närmare. Men då var det de som var på innan med. Oj jävlar. Alltså den är inte bra, vet du. Jag tror att jag får göra ordning den. Göra en ny knut där bara. Jag tror jag ska paddla över till andra sidan och prova där också. Eller det måste vara lättare att knyta om linan egentligen. Ta bort det dåliga, eller? Jag tror att det nästan är bättre. Jag tror jag gör det. Jag tror jag tjänar på det. Slutändan. Kan vara lite slitigt också, det är främsta där. Det är ju rätt mycket som går bort alltså. Men jag tror att jag ska ge de andra spinnarna ett försök här också i denna viken. För här ser det hyfsat bra ut alltså. Så vi ska inte bara... Ja, vi ska inte bara... Vi ska ge myrarna en chans här med. Tycker jag. Vikt okänd ska jag säga, men jag tror att det ligger runt 6 gram tror jag. Och för mig att de låg där allihopa. Nej, de är på hela tiden. Det är abborre, små abborre. Sätta på mapsen igen där. Hade det varit större abborre hade de tagit hela skiten.
tror den lilla röda kulan där är väldigt intressant nämligen. Sen är vattnet väldigt, väldigt klart här i denna sjön. Så att de här silvriga kanske inte riktigt är det man ska köra på idag. Oj, det var ingen bra kast. Så ramlar inte i nu för jusserna. Det är bara att dra upp ankaret här. Nu får vi paddla bort. Får vi se om vi kan få loss den, det är ingen risk. Det är en nackdel med insjöar detta. Att sitter man så brukar man sitta. Sitta i någon trästock. Ja, den som går ut där. Den får ju aldrig loss. Joho, ha! Vilken jävla tur. Det låg en björk där. Lite osynligt. Så jag tycker ju liksom att myran, den är lite svårt att få igång skeden här tycker jag. Den här tror jag går bäst på grund av att vattnet är så vad ska man säga, det är klart vatten här, så jag tror att den mörka känns lite mer bättre. Och så droppen, men det är en klassiker så jag vill ha med den. Jag gillar den. Det här gillar jag bara för den har flugan här bak liksom. Och den gillar jag när jag har den lilla romkornet där. Ja, vi kör vidare. Vi har något. Vi har något. Den här var ju större. Den här var ju större. Den här var bra. Ja, men spänn inte ut de här jävla taggarna nu. Det här var ju fin. Det var nog lite massakrerad på fenan där. Nästan odlad ut. Snygg. Han får gå. Chip. Chip, chip. Ja men mepsen. Så de går där då alltså. Jävlar vad det skvätter där. Nu måste jag skrämt. Men jag tror de är... Jag tror de jagar de här. Det är det som gör att betesfisken är uppe här på ytan. Jag ska paddla ut lite grann. För här vet jag att det inte är... Titta.
De är här utanför, vet du. För här är det lite som en grund, inte djupkant men tvärtom, alltså en grundkant. Jag ska paddla ut lite grann och lägga mig här faktiskt. Så jag provar de andra spinnarna med. Vi ska ge droppen en chans igen. Jag vill gärna ha en fisk på droppen med. Det är ju liksom min... Ja, det är ju det jag kommer... När jag tänker på spinnare så tänker jag ju på den här. Eftersom det var den jag fiskade med när man började fiska en gång i tiden. Man kunde se beteslåset ordentligt. Då fanns det inte sådana här beteslås i sig. De är barnsäkra. Jo. Kom igen nu då. Droppen. Och lite djupare då. Ska jag veva lite saktare. Lite saktare. Nej. Jag vet inte riktigt hur grönt det är där. För det... Så jag har åkt in en bit, vet du. Åkt in en bra bit. Kastar mycket längre men den är lite tyngre. Där har vi den. Där har vi. Alltså de går ändå rätt högt upp alltså. Titta. Blir de bara större och större eller? Fin. Alltså, ja. Allt är ju relativt men. Titta, han kommer av sig själv. Droppen! Yes! Yes! Jag har inte använt hoven. Vad fan tog jag med hoven för? Ja men alltså, då måste jag veva snabbare då eller? Går de så jäkla högt upp? Tänkte jag skulle ha ner den lite grann men det verkar ju inte alls vara fallet. Det var allt för idag. Det blev 3 stycken. Det var ju inga jättestora men de 2 sista behöver man inte skämmas för. Det finns ju inte jättemycket fisk i denna sjön så sett. Det kryllar ju inte av det men det var ändå kul att få fisk på spinnare. Jag är ju ingen spinnfiskare och spinnfiska med spinnare har jag ju inte gjort så jag kommer inte ihåg när. Så att det var riktigt roligt faktiskt. Och kul att det blev något. Gillar du denna typen av video så ge en tumme upp. Kommentera. Och jag svarar på kommentarerna allt eftersom. Ibland så kanske jag inte svarar direkt men då beror det på att jag är ute och fiskar förmodligen. Gå in och kolla shoppen. Vi har klistermärken om du vill skylta med att du är en storfiskare. Så har vi den modellen här. Med andra modeller. Vi har andra modeller också. Eller om du vill skylta med att du är en fiskare som stöttar Fiskelycka så finns den modellen här. Finns i shoppen på fiskelycka.com. Och prenumerera på kanalen. Syns vi snart igen. Tack för att du tittade.